I det tredje kapitlet av Simon Lindgrens bok Digital Media and Society, det heter Cyber Debates och cyberdebatter eller vad vi ska kalla det för är någonting som spänner genom flera olika dimensioner utav den här kursens tema. Det handlar nämligen om hur man ser på den digitala utvecklingen Antingen som någonting som i grund och botten är positivt eller antingen någonting som i grund och botten är eh, negativt i någon mening. Och eh, man kan hitta... Idag så ska vi gå igenom eh, Simon Lindgrens tredje kapitel som heter Cyber Debates eh, och eh, det här kapitlet är eh, spännande på flera olika sätt. Men i grund och botten så handlar det om att det finns två huvudsakliga perspektiv på hur utvecklingen utav det digitaliserade samhället har gått till. Och man kan dela in de här så att säga i två läger cyberoptimism och cyberpessimism. Och detta i sin tur faller tillbaka på om man ser teknikutvecklingen som i grund och botten någonting som är positivt eller någonting som är negativt och skapar eh, dåliga effekter helt enkelt i samhället. Eh, först en liten, eh, eh, liten eh, anmärkning om begreppet cyber eller cyber. Eh, så cyberspace och eh, Cyber, olika typer utav sammansättningar utav det här ordet har ju sin hemvist i 90-talet framförallt när man började tala om cyberspace, även tidigare i science fiction-litteratur och så vidare. Så talade man om cyberrymden som en slags ny rumslig dimension för, som blir liksom, uppstår i och med de digitala teknologierna ett avförkroppsligat rum där människor så att säga kan interagera utan de kroppsliga begränsningar som man har i den fysiska världen. Men sedan så blir det här cyberprefixet någonting som man sätter på lite allt möjligt. Cyberrymden, cyberspace och cyberdebatter och det finns till och med ett militärt förband i USA som heter någonting med cyber. Och det i sin tur då har gått i olika svallvågor kan man säga. Om man har sett den här, det här nya utrymmet på nätet som någonting i grunden positivt. Och vi kan börja med den positiva synen på cyberspace som har så att säga på ett sätt varit den kanske mest verksamma kraften i att legitimera och att understödja den digitala revolutionen. Så i den cyberoptimistiska traditionen eller perspektivet så talar man ofta om att vi lever och har gått in i ett informationssamhälle. Så Innan vi hade informationssamhället så levde vi i de industriella samhällena. Det som präglades av att varor tillverkades i fabriker och människor tjänade sin lön på att arbeta i de här fabrikerna. Människor omsatte sina fysiska arbetstimmar till värdeskapande processer. Där man tillverkade allt från bilar till tvättmedel till diskmaskiner. Och som sedan såldes på en konsumentmarknad. Det här är industrisamhället som baserar sig på att man omvandlar mänsklig arbetskraft och energi till produkter och teknologiska, man bygger städer, man bygger infrastruktur och så vidare. Så sker någonting i och med de digitala teknikerna, att vi istället träder in i ett informationssamhälle där den primära råvaran är data, information, kunskap och så vidare. Och som då drivs utav digitala teknologier och i det här informationssamhället så blir så att säga det värdefulla är att ha information vid rätt tid, rätt tillfälle, rätt plats och så vidare. De som har information och är så att säga överlägsna i informationssamhället är de som vet hur man skaffar den här informationen och kunskapen. De som vet hur man skapar värde av den här informations- och informationen. Och det finns också någonting grundläggande demokratiskt i att framförallt internet och så vidare tillgängliggör den här både informationen och kunskapen för så många människor. Alla som har en internetanslutning kan bli en del utav informationssamhället. Och ju snabbare internet vi får och ju fler digitala teknologier vi får desto snabbare transporteras den här informationen i allt större mängder. Det är därför som man på 90-talet talar om “the information super highway”. Det vill säga informationssamhället får allt bredare motorvägar som gör att informationen kan flöda snabbare och med större kapacitet. Och det här är någonting då informationssamhället är det många som har omfamnat för att dels att det demokratiserar kunskap Dels att det är någonting som man menar eh, ger oss en eh, ytterligare teknikutveckling, det ger ekonomisk utveckling och eh, det är någonting som gör att eh, vi så att säga kan ta oss längre och eh, utveckla mer avancerade eh, saker i våra samhällen. Och eh, här finns också en idé om att eh, medborgaren kan bli mera informerad. Det vill säga det är någonting som kan vitalisera demokratin i och med att vi kan söka kunskap om en rad olika saker och sedan fatta bättre beslut, rösta på rätt politiker, göra civilsamhälleliga insatser som baserar sig på kunskap och så vidare. Och ett, annat, ett begrepp som dyker upp här är att det informationssamhället gör det möjligt för “wisdom of the crowd” eller vad ska man säga, massans visdom. Att om vi kan koppla ihop människor och de kan så att säga dela kunskaper med varandra så skapas en ny typ av klokskap eller vetskap eller kunskap där vi så att säga överskrider det individuella förnuftet och tankekapaciteten när jag tillsammans med andra kan tänka tillsammans och så vidare. Obehindrade utav eh, tid och rum, eh, framförallt då rum, att jag kan så att säga lösa problem tillsammans med någon på andra sidan jordklotet görs möjligt utav den här cyberspace, det vill säga det grundläggande som cyberspace gör är att det tar bort våra kroppsliga begränsningar. Jag måste inte sitta här i Göteborg längre utan jag kan transportera mig med hjälp av internet till andra sidan jordklotet och hitta någon att samarbeta och lösa problem med. Ett annat sånt här begrepp som finns i den cyberoptimistiska perspektivet är peer production. Det vill säga att eh, framförallt när det kommer till olika typer utav remixkultur och eh, att man skapar kollaborativa projekt, till exempel Wikipedia. Så får vi ett nytt, så att säga, produktionssätt. Eh, om man tänker sig att industrisamhället var väldigt mycket begränsat till att vi arbetade på en arbetsplats, på en industri eller i en fabrik och så vidare. En produktion som var styrd utav den som ägde fabriken eller den som ägde aktierna till fabriken och så vidare. Och man fick, kunde bara göra det som rymdes inom snävt avgränsade arbetsuppgifter. Så skapar internet och den här friheten att vi kan så att säga välja en massa olika saker att vara och bidra med så skapar det en slags peer production, en, en vänskapsproduktion eller en, en kompisproduktion kanske man till och med kan säga. Där jag kan välja att med min expertis kring ett visst område skriva en Wikipedia-artikel ena dagen och andra dagen så kan jag med hjälp av en, min mobilkamera spela in en film som jag laddar upp på nätet där man sedan kan diskutera ett väldigt speciellt intresseområde och så vidare. Att man tillsammans med sina, så att säga, kollegor på nätet eller vänner på nätet kan skapa saker som inte var möjligt att skapa tidigare. Och att man kan dela med sig av sin kunskap och låta andra bygga vidare på det man har kommit fram till. Helst så ser man då ett, ett exempel på detta som ofta återkommer till och som är också något av de ursprungliga exemplet är ju öppen källkod och, och öppna operativsystem som till exempel Linux. Där man utan att ta betalt för själva produkten frivilligt bidrar med datorkod och skapar öppen mjukvara som vem som helst kan ändra och bygga vidare på. Uh, och uh, det här då skapar en slags föreställning om att digitalisering och internet och cyberspace och så vidare i grund och botten är någonting som är bra för mänskligheten som tar oss till en ny nivå som uh, gör det möjligt att demokratisera kunskap och göra det möjligt för människor att själva söka kunskap och bli mera uh, informerade, bildade, kunniga medborgare. Och allt detta görs möjligt utav internet och så att säga den här massiva delningen utav kunskap gör att kunskapen som helhet blir fri. Som en kontrast mot detta och bara för att nämna ett exempel på en bok som går i den här cyberoptimistiska trenden så har vi Clay Shirkys Here comes everybody. och Som handlar om en form av peer production kan man säga och där politisk förändring och nya konstellationer gör det möjligt att vitalisera demokratin, vitalisera produktionsförhållanden och så vidare. Men som kontrast till den här cyberoptimismen som ni kan läsa mycket mer om i Lindgrens bok. Det finns många aspekter av detta. Den hänger samman med till exempel hur it-bubblan på 90-talet, den Delvis så, så blåstes den här bubblan upp av en cyberoptimism och väldigt många politiker och så vidare var med på det här cyberoptimistiska tåget. Men det som händer på 2000-talet är att det kommer som en slags motreaktion till detta. Och det är inte säkert att man kan tala om en reaktion och en motreaktion utan det här är saker som har gått i vågor och även tidigt ute i internets utveckling så finns det så att säga pessimistiska inslag där man försöker visa på att eh, internet inte alltid bara leder till eh, till bra saker, att det inte är så demokratiskt som människor eh, säger och så vidare. Men en bok som kom eh, för några år sedan, eh, närmare bestämt om jag ser rätt här, jag kanske inte har första utgåvan, är det 2011? Är det Evgeni Morozovs bok eh, The Net Delusion. Och eh, det är en typisk cyberpessimistisk bok kan man säga. Så äm, även om då i, i det här fallet om Morosov eh, i någon mening eh, erkänner att eh, internet är en massa bra saker, eh, teknik och så vidare. Så eh, har nätet och föreställningen om internet som någonting som kan vara en fix för allting. Till exempel demokratiska problem eller eh, och så vidare. Det är egentligen en, en slags lite falsk föreställning som leder oss in i att tro att internet är en slags eh, eh, omedelbar eh, utplattare utav eh, hierarkier så fort vi så att säga kopplar upp ett land så blir det mer demokratiskt. Detta kallar också för Google-doktrinen eller föreställningen om att, att så att säga eh, ett informationssamhället per automatik kommer leda så att säga utvecklingen i en bättre, eh, bättre, på en bättre bana eller göra så, till exempel samhället mera eh, demokratiskt och rättvist. Och det här menar man då från den cyberpessimistiska eh, synpunkten eller eh, utsiktspunkten att detta är eh, någonting som är en ganska bedräglig föreställning. Eh, och det är någonting som övertäcker att eh, internet faktiskt inte alls är eh, särskilt fritt och demokratiskt. Utan snarare så är det så att internet är någonting som eh, i hög utsträckning byggs och styrs utav delvis stora företag som Google, Facebook, eh, Apple, AT&T, Amazon och så vidare. De här stora nätaktörerna. Är företag som har hittat sätt att tjäna pengar på hur vi interagerar online. Det är företag som har fått väldigt stor makt att styra informationsflödena. Och göra informationsflödena optimerade snarare efter att sälja produkter. Än att göra demokrati runt om i världen. Och ett stort problem som cyberpessimisterna då eh, uppfattar är att eh, när politiker och beslutsfattare så att säga hoppar på eh, den här idén om att internet är automatiskt demokratiserande och bra för mänskligheten och så vidare. Så undanskyler man andra saker som till exempel när vi säger att eh, den arabiska våren, den skapades utav teknikföretag och internet och så vidare. Det var tack vare bloggar, Twitter och Facebook som vi fick en ökad demokratisering i Mellanöstern och Nordafrika. Så döljer man att det finns en hel del andra sociala problem, till exempel priserna på bröd, bristen på ett demokratiskt samhälle, att det finns olika typer av större genomgripande globala konsekvenser av ekonomiska flöden som gör att dessa länder har svårt att skapa goda förutsättningar för sina människor och sitt folk. Och att, eh, att då se eh, Facebook och Google som lösningen på mycket större problem gör att eh, vi bara ser den här ytan av någonting. Och eh, cyberpessimisterna betonar då ofta att eh, den här idén om att kunskapen är fri och så vidare det är väldigt mycket en vanföreställning. Egentligen så drivs internet väldigt mycket av upphovsrätt, patent, att stora företag, stora aktörer är de som faktiskt är, gör, sig, gör det möjligt att tjäna pengar på nätet. Som Facebook-användare så tjänar jag aldrig några pengar även om jag heller inte öppnar plånboken och betalar några pengar. Men i Kalifornien så finns det ett av världens största företag som tjänar stora pengar på detta och att vi dessutom riskerar att få en slags ny global orättvisa i det att de som är de stora vinnarna på den digitala revolutionen är framförallt de amerikanska stora företagen och de kinesiska företagen som tillverkar väldigt mycket utav den teknik, som den fysiska tekniken. Och att kanske i framtiden så kommer vi se nya uppdelningar utav världen i rika och fattiga där Kina och USA och i stor del Europa också är de stora vinnarna på den digitala utvecklingen. Medans Stora delar av Afrika, Asien och så vidare kommer att vara bara konsumenter och inte kunna dra nytta av och tjäna pengar på den här digitala utvecklingen. För alla de här pengarna kommer komma till de amerikanska företagen, de kinesiska företagen, de europeiska företagen. Så inom cyberpessimismen så betonar man då att allting som är internet är inte nödvändigtvis bra och gott. Och att se internet som någonting som bara kommer leda till bra saker och så vidare gör att vi missar alla saker som inte är så bra med internet. Och någonting då som vi pratade om i en tidigare video var begreppet teknikdeterminism. Så teknikdeterminismen säger att den tekniska utvecklingen i ett samhälle är det som bestämmer hur vi lever våra liv och bestämmer samhällets struktur till stor utsträckning. Och det här idén om teknikdeterminism kan vi hitta både inom cyberoptimisterna och cyberpessimisterna. Så för cyberoptimisterna så är den här nya tekniken, internet och så vidare, någonting som automatiskt förändrar samhället till att demokratisera kunskap, att släppa information och kunskap fri och så vidare. Medan för cyberpessimisterna i vissa eh, avseenden så ser eh, man där hur den här koncentrationen utav eh, teknisk utveckling i, hos eh, stora företag eh, och eh, länder som så att säga har slagit sig in på den här marknaden. Hur det i sin tur kommer koncentrera alla positiva effekter i ett fåtal länder medan andra länder kommer att falla bakom. Så som, för att sammanfatta detta så kan man säga att väldigt mycket av det man läser och väldigt mycket utav det som man har teoretiserat kring internet och sociala medier kan man så att säga använda de här begreppen cyberoptimism och cyberpessimism och hitta olika spår i hur man ser på positiva. Ta till exempel diskussionen och debatten om mobila teknologier och internetteknologier i skolan. Här finns båda lägren representerade. Vissa pekar på att det är jätteviktigt att barnen får lära sig snabbt hur man använder läsplattor och telefoner och datorer. Man ska lära sig programmera tidigt i skolan och så vidare. För detta kommer göra att barnen utvecklas på ett bra sätt. De lär sig de nya teknologierna. De kommer att kunna ha intressanta jobb i framtiden och så vidare. Och det är helt nödvändigt att de här nya teknologierna att de anammas och att barnen lär sig dem för att det är det nya sättet att hitta kunskap, det nya sättet att lära sig saker. Det sker idag via eh, teknologier och eh, internetbaserade digitala teknologier. Medan kritikerna menar att om vi sätter läsplattor och digitala teknologier i händerna på barn så ersätter vi med nödvändighet någonting annat. Till exempel det vanliga läsandet, läsandet utav helt vanliga böcker är någonting som vi riskerar att förlora om vi bara använder oss av digitala teknologier. Man har också uppmärksammat att koncentrationsförmåga och uppmärksamhet är någonting som förändras väldigt mycket och vi blir mer och mer snuttifierade i hur vi ta till oss kunskap. Istället för att läsa en bok en timme i sträck så förväntar vi oss att information ska komma snabbt och paketeras i väldigt soundbiteiga eller korta snippets av kunskap som vi får till oss via våra mobiltelefoner och sociala medier. Eftersom de här är väldigt mycket byggda för att vara transportera information, små bitar av information väldigt fort och dessutom göra så att vi så att säga kan eh, ta till oss mycket men eh, kanske inte på djupet. Så bara genom att titta på en sån sak som digitala medier i skolan så får vi eh, de här eh, dimensionerna av cyberoptimism och eh, cyberpessimism.